Matematik grundläggande, delkurs 3, sidan 187. Uppgift 97. Skriv talen i procentform. Här finns det en del sätt att tänka. Ett sätt är att man flyttar på kommatecken 2 steg till höger. Då kommer kommatecken hit och sen läser man vad som står här. Det står 15, då skriver jag 15%. Även här flyttar jag 2 steg, kommatecken och sen läser jag. Vad läser jag? Det finns bara 3. Då blir det 3%. Flytta på komma 2 steg. Här är 1 steg. Jag måste själv lägga till en nolla. Då kommer kommatecken hit. Då läser jag det som finns till vänster 40. Då är det 40%. Och här flyttar jag på kommatecken 2 steg till höger. Det kommer sitta här. Det blir 17,5%. 17,5%. Det här är ett sätt att tänka. Det finns andra sätt och det är att man gör så här att man skriver först de här talen i bråkform. Betyder här är 15 av 100. Då är det 15%. 3 del av 100 del. 300 delar. Så jag skriver 300 delar och det är 3%. Här är 4 tiondelar. Men jag kan lägga till hela tiden en nolla, då blir det 40. 100 delar, då blir 40%. Sen skriver jag 40%. Men svaret måste jag hela tiden skriva så, procent. Och här 175 delar på 1000 eftersom det är 175 000 delar eftersom det är 3 siffror. Och då blir det, om jag vill ha 100, då är det så. Jag tar bort en nolla, då blir det 17,5 av 100. Då blir det 17,5%. Så det finns säkert andra sätt också som kanske är lättare för varje person. Så ta det sätt som passar dig och huvudsaken att det blir rätt svar såklart. Nu kommer vi till samma sak, procent, men den här gången kan jag använda miniräknare. Hur många procent är 6 hästar av 24 hästar? Det är bara så här, 6 av 24. Jag kanske inte behöver miniräknare om jag ska skriva det här som förenklade, dela båda med upp och ner, dela med 6. Så dela med 6, då blir det 1 av 4. Och en fjärdedel betyder 25%, betyder 25%. 25%. Så det här är också ett sätt kanske. Sen 24 av 80, samma sak, 24 av 80. Jag antingen går till miniräknaren och räknar, eller så försöker jag förenkla det här. Till exempel om jag delar täljare och nämnare med 8. Jag delar båda med 8. Så delar med 8. 24 delar med 8, 3. 80 delar med 8, 10. Och 3 av 10 samma som 30 av 100. Då är det 30%. 30%. Eller så använder jag miniräknare som sagt, eftersom jag får använda miniräknare. Nu kommer vi till hur många procent är. Nu är det lite svårare. 26 av 58 kanske. Det går inte att veta på en gång. Även när jag förenklar det här. Det därför använder jag miniräknare. 26 delar på 58. Då är det
448, 44,8%. Om jag inte vet, multiplicerar jag med 100 på direkt. 44,8, men om jag vill avrunda det, då blir det 45%. 45%. Eftersom det står avrundat till hela procent. Nu kommer vi till 58 av 90. 58 delar på 90. Jag går till miniräknaren och sen avrundar jag. Noll komma 64 och gånger 100. Det blir 64,4%, men eftersom jag måste avrunda då skriver jag bara 64%. 64%. Förklara varför 0,01 är lika med 1%. Väldigt enkelt, eftersom 0,01 jag ser bara två siffror, betyder en av 100. En hundradel betyder jag kan skriva det här som så. 1 av 100. Och 1 av 100 är ju 1%. Fråga 101. I en skyskrapa i Dubai var det en dag fel på hissarna. Jasmin fick gå alla 668 trappsteg upp till sin lägenhet. Efter en kvart hade hon gått 275 trappsteg. Hur många procent av alla trappstegen hade Jasmin gått då? Avrunda till hela procent. Skyskrapa betyder höga byggnader, höga hus, så, som finns i många städer. Och det finns hiss såklart, men ibland kanske hissen inte fungerar. Då är man tvungen att ta trapporna. I en sådan skyskrapa i Dubai så fanns det hur många trappsteg? 668 trappor. Och Jasmin hade gått så många av 668, 275 stycken efter en kvart. De frågar mig hur många procent är det här, den av den. Alltid, då delar jag det med det. Då delar jag 275 med 668 och svaret blir 0,412. Men jag behöver avrunda, då blir det 41%. Så jag går 275, 668. Jag får det här svaret. Om jag använder miniräknare kan jag faktiskt själv göra så att miniräknaren avrundar för mig. Om jag går hit och går till decimal, här decimaler. Nu har jag 3 decimaler. Jag kan själv säga jag vill ha bara 2 decimaler. Då gör miniräknaren avrundar direkt för mig. Så går jag tillbaka. Nu skriver jag 275 delar med 668. Då blir det 0,41% på en gång. Så det blir enklare om jag använder miniräknare och själv justerar här i inställningarna hur jag vill ha det med decimaler. Hur många decimaler jag vill ha. Även jag kan justera för heltal så att det blir rätt heltal och så vidare. Nu kommer vi till fråga 102. Under en period på 2 år omkom, det betyder dog. Omkom betyder att man dör. Omkom 19 personer i Indien när de tog en selfie. I övriga världen dog 30 personer av samma anledning. Hur många procent av dödsfallen
skedde i Indien. Först måste jag veta tillsammans hur många. 30 och 19. Hur mycket tillsammans? Det är 49 tillsammans i hela världen. Sen tar jag Indien bara 19 och hela världen 49. Och går jag till miniräknaren och ser hur många procent blir det. Det blir 0,39 betyder 39%. 39%. Jag vill fråga 103 och så här kan jag använda miniräknare. Det inträffar ungefär 4800 skogsbränder att det brinner i skogen varje år i Sverige. Så 4800 skogsbränder är väldigt, väldigt många. Frågan är hur många procent av bränderna orsakas av blixt. Avrunda svaret till hela procent. Jag kanske inte har tillräckligt med information här. Men då måste jag titta på bilden här. Det här brinner i skogen. Och här finns det lite information. Det står att 700 av de skogsbränder varje år i Sverige orsakas av blixten. 3100 av skogsbränderna beror på mänskliga aktiviteter. Och resten beror på olika okända orsaker. Men frågan är hur många procent orsakas av blixten och avrunda. Det här är bränder i skogen. Det finns 3 anledningar. En anledning på grund av blixten, en annan på grund av människor. Kanske de grillar, parkerar bilen fel på gräs som är torra. Och andra vet vi inte varför. Okända orsaker. Allihopa tillsammans är hur mycket? Tillsammans är 4800 gånger det brinner. 3100 av människor, 700 av blixten, resten av okända orsaker. Men vi kan ta reda på hur mycket om vi vill. Det blir 1000 här. Eftersom 1000 plus 3100 plus 7000 blir tillsammans 4800 om jag vill. Sedan säger de hur många procent orsakas av blixten. Så blixten är det här. 700 delar jag med det här. 700 delar jag med 4800. Svaret blir 146. 146. 0,146. Och om jag vill veta procent då blir det 14,6%. Men det blir 15%. Så jag kan göra så här. 700 delar med 4800. Och på en gång eftersom jag har gjort min miniräknare på så sätt att det blir enkelt. På en gång ser jag att det är 15%. Hur stor andel av bränderna startar av okänd orsak? Det var 1000 när jag gjorde det här. 1000 stycken av okänd. Igen tar jag 1000 och delar med 4800. Jag tar 1000 och delar med 4800 så 1000 delar med 4800. Då blir det 21%. 21%. Ha det så bra.